Välkommen till en unboxing-video från oss på Induo. Idag ska vi packa upp en router som ska vara perfekt för affärskritiska nätverk och även i lite mer krävande miljöer. Vi ska titta närmare på en router ifrån ett företag som heter Peplink. Routern heter MaxBR1 Pro 5G. Den här routern kombinerar höga hastigheter, bra säkerhet och är avsedd för robusta nätverk. Efter att ha unboxat en rad olika Teltonika-produkter den senaste tiden så har vi ju gått igenom ett antal olika wellpappförpackningar som är Teltonikas paradgren. Och idag så står det någonting annat här på bordet. En lite skillnad ifrån den flimsiga wellpappkartong som vi har sett unboxas i de senaste videorna ifrån. Men låt oss dyka ner i kartongen, lätta på locket och se vad som döljs under här. För under locket på den här bruna kartongen som ger ett väldigt robust och stadigt intryck så hittar vi då en stycken broschyr med olika typer utav info. Uppenbarligen det står flip to start, så låt oss starta. Och här kan vi se en rad olika saker, bland annat hur man ska installera antenner, hur man ska installera nätaggregatet och så vidare. Informativt, logga in på admin-sidan, sätta upp ditt WAN och så vidare. Får jag säga någonting som inte sticker ut till det positiva så är det att routern bara kommer med ett års garanti och vill man ha mer får man köpa till det. För en router i 10 000 kronors klassen kan jag kanske tycka att det är lite klent. De allra flesta andra leverantörer bjuder på längre garantier, 2-3 år med möjlighet att förlänga förvisso, men en längre garanti från grund och botten. Bort med flip-flop-foldern och dyker ner där i kartongen vidare. Och här hittar vi då en robust och svart aluminiumkapslad router ifrån Peplink. Den här routern känns robust. Den har en hög precision i sin kapsling. Den har ett antal antennportar på ena sidan och även på andra sidan. Nätverksportar och fästa dem för att kunna skruva fast. Vi ska dyka djupare ner i dess tekniska egenskaper om en liten stund. Under routern så hittar vi en liten skumgummibit så att routern sover skönt när den ligger i sin kartong. Men kanske där att det är lite onödig förpackning att ha någon form av plast där kan jag tycka. Annars har man lyckats superbra med förpackningen. De har tänkt till här ordentligt. Här kan jag alltså vika bort den här pappersflärpen och i den här lådan så hittar du nätaggregatet. Hittar en GPS-antenn. Och sen så hittar jag faktiskt också lite kardborreband här för att kunna sätta fast kabeln ordentligt. Sätter jag tillbaka den här pappflärpen och tittar i botten på kartongen. Här vill jag ju då egentligen gärna ta upp antennerna, men det kan jag inte utan de sitter helt enkelt fast där. Det jag kan se det är att vi har 5G-antenner och det är de korta. Lite fundersam över storleken på dem, ärligt talat. Jag har sett kraftigare glasspinneantenner tidigare. De här ska ju täcka från 0,6 upp till 6 GHz, alltså 600 MHz till 6 GHz. Jag tror inte de gör det med en jättehög antennvidd. Wi-Fi-antennerna faktiskt större trots att de täcker ett mindre frekvensområde, vilket är lite intressant. Men summa summarum, en väldigt bra förpackning, en av de mest genomtänkta jag har unboxat någonsin, om inte kanske den mest genomtänkta som jag har unboxat någonsin i någon video vi har gjort på Induo. Men den här routern, den känns både stabil och rejäl. Den här passar ju säkert i olika typer av krävande miljöer. Vi pratar industriella nätverk, fordonsapplikationer och så vidare. Den här routern är designad för att leverera bra även under sträng kyla eller hög värme eller mycket vibrationer. Men låt oss gå igenom några av de viktigaste egenskaperna tycker jag. Den har 5G-stöd, den har då 4 stycken antennportar med SMA-kontakter för att ansluta 5G-antenner. Den ska kunna leverera upp till 3,4 gigabit per sekund. Så den är perfekt för olika bandbredds krävande applikationer. Nu fallback till 4G om du nu inte skulle ha 5G-täckning på plats, vilket i alla fall i Sverige idag inte är en jättestor risk för att på de allra flesta platser har vi 5G. Wi-Fi 6 och då får du en trådlös uppkoppling med upp till 2,4 gigabit per sekund. Dessutom så har den här en snabb WAN-port. LAN-portarna är vanliga 1 gigabitsportar och WAN-porten är en 2,5 gigabitsport.
Vilket faktiskt är första gången jag unboxar någonting som har en 2,5 gigabitsport. Nätaggregatet monteras med hjälp av en Molex-kontakt som är självlåsande. Van att se det här på allt ifrån LAN-tronics-routrar till Teltonica-routrar. Så att det är kanske ingen nyhet. På ena sidan har vi dubbla SIM-platser med då möjlighet att växla mellan olika SIM-kort. Det är formfaktor 4 misstänker jag att på storleken, alltså den allra minsta varianten som fortfarande går att få på ett plastkort av din operatör. Inuti den här routern så finns det ju en avancerad processor. Det behövs för 5G-hastigheterna är ju ganska krävande. Det behövs mycket av hårdvaran för att kunna leverera höga hastigheter under alla förutsättningar. Så den här den har en aluminiumkapsling. Den skyddar routern förstås, men den leder också bort både värme och kyla i området minus 40 till plus 65 där den här routern helt enkelt trivs bäst. Den här routern den kan drivas med 10-30 volt matningsspänning och den passar i såväl fasta installationer i industrin till i fordon. I den här Molex Microfit-kontakten, den här fyrpinnarskontakten, så finns det också möjlighet att styra routern med hjälp av tändning om man har den i ett fordon. Det vill säga man kan helt enkelt aktivera och deaktivera den en stund efter att man har slagit av spänningen på fordonet. Så har man ett fordon som går i linjetrafik till exempel, så vill man ha routern igång en stund efter att fordonet har stannat, men kanske sen inte hela natten när fordonet ändå är parkerat. Och apropå fordon så har vi också plats för en GPS-antenn på den här. Och det medföljer ju en antenn i lådan. Det går naturligtvis att komplettera med andra typer av GPS-antenner till den här också. Den här routern den är snabb och den är säker. Peplink har olika funktioner för att kunna både etablera VPN-tunnlar och för att kunna lastbalansera via olika typer av WAN-anslutningar. Och med hjälp av Quality of Service så kan man prioritera Voice over IP eller VPN-trafik eller vad det nu är man behöver prioritera. Den här routern den levereras med antenner och naturligtvis kan du ersätta dem mot andra antenner. Tänk bara på att välja rätt kontakt och rätt antal framförallt. Om du skulle välja en puck-antenn, är det 5G, då behöver du 4 antenner för 5G, 2 för wifi och 1 för GPS. Så du behöver en ganska omfattande antenninstallation om du ska ha alla antenner externt. Okej, tittar vi på alternativa produkter då. Prismässigt ett steg under Peplink, då hittar man olika routrar från Teltonica. Det finns en rad olika routrar i Teltonicas sortiment. Peplinken är lite mer kompakt, den är väldigt välbyggd och den har en snabbare nätverksport, alltså framförallt WAN-port. Prismässigt så är också Teltonica-routern avsevärt lägre prissatt. Snäppet över den här routern prismässigt är Advantex ICR4453-router till exempel, som är en riktigt robust fordonsrouter. Jag har själv inte testkört den här routerns hastighet, men jag vet att de som har testkört den säger att de har nått höga hastigheter och att de har varit väldigt stabila och bra i upplänk. Så man har fått en väldigt bra uppfattning av routerns prestanda. Sammanfattar vi den här routern då, så har den ett långt namn, Max BR1 Pro 5G. Men den är bra på att leverera på alla fronter. Den har bra 5G-prestanda, den har robust design och den har avancerade säkerhetsfunktioner. Jag tror den är perfekt för företag som behöver en lite robust router som ska vara liten och smidig och passa i moderna nätverkstopologier. Om du vill veta mer om den här Peplink-routern eller andra 5G-routrar i vårt sortiment så besöker du www.induo.com där du kan läsa mer om produkten. Du kan också chatta med vår kundtjänst på vår hemsida eller varför inte slå oss en signal på 08 659 4300 om det är någonting specifikt du vill veta mer om. Glöm inte att klicka på prenumerera-knappen här på YouTube och se fler videos från oss. Du får jättegärna hänga med oss på LinkedIn, på vår företagssida på LinkedIn. Och så vill jag tacka dig för att du tog dig hela vägen till slutet av den här videon och hoppas vi ses igen i ytterligare en video. Tack, hej!